Ja... Ja, vad ska man säga? Kära vänner. Fantastiska tider. Det händer lite lite grann i alla fall. Man kan säga, att, eh, ja... Är det lite eller mycket? Eller Är det dramatik eller är det inte dramatik? Det är säkert. Eller jo. Det är säkert. Ingen kan missa. Det handlar om optiken. Det handlar om bilder. Det handlar om att människor ska förstå. förstå Omgiv sin omgivning i förhållande till verkligheten. Det handlar om att klargöra. Göra självklart för individen vad det är som händer i en ökad utsträckning, hela tiden. Det handlar om individens utveckling. Individens förståelse för sina egna känslogrundande värderingar. Vi befinner oss i jordens, genom tiderna, största folkbildningsprojekt. Och det är fantastiskt att få vara med om tillsammans med er. Ja, vi skriver den 16 februari 2022 och eh, det är piglördag mitt i veckan som vanligt. Ja, och då han då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, det är mycket, mycket, mycket som händer och det är en dramatik som inte liknar någonting annat. Det finns att prata om. Vi kan konstatera att det går lite tungt för Investor på sina håll, måste man ändå säga, och eh, det flyger inte riktigt för dem längre. Det gör det inte det. lyfter inte någon bra. Det faller nästan fritt i en del sammanhang. Ett av de sammanhangen heter SAS. Det har en mycket speciell historia. Ur en rad olika perspektiv som handlar om den djupa staten. Det är så. Och inget annat. Och eh, det är inte det enda naturligtvis. På fredagen så ansökte re rekonstruktören Plana om konkurs vid Attunda tingsrätt. Alltså det är någon form av marknadsledande bolag det här i det här sammanhanget. Och det har visat sig på något vis där att eh, till och med skattemyndigheterna börjar upptäcka att det här går ju inte riktigt rätt till. Det är någon form av plundring som pågår där det inkluderar konkursförvaltare, alltså advokater. Det är ju märkligt. Det är väldigt märkligt. Tänk, det är konstigt det där. Det verkar vara det rättssystems beröringsvarning där, va? nästan. De där advokaterna igen, alltså. Det är inte bara de som saltar räkningarna och har spilltid till och från samtal med sina klienter. Nej. Som offentliga försvarare. Nej, det verkar finnas mer grejer alltså. som sagt, det här med att göra upp bakom ryggen och så där, det ska man kanske akta sig för. Det verkar komma surt efter. Man vet ju inte, helt enkelt. Kanske finns det dokumenterat. Man ska vara försiktig när man avlyssnar andra. Om man gör det utan tillstånd, för då kanske andra kan göra detsamma utan att man själv kan klaga. det var så. Ungefär som det här med valfusk och demokrater och så. Det verkar vara lite sådär tillvägagångssätt. Det här var planerat, som jag har sagt. Det var planerat för länge, länge sedan och eh, ja, Sverige har sin roll i allt som sker i vår omvärld nu och den är betydligt större än vad väldigt, väldigt många människor har förstått. Ni ska ha det största av tack för allt ni gör i det här. Ni är den part som gör utvecklingen till vad den är och Ni kan nu se hur vi faktiskt hamnar på ett nästan, ja, ska vi säga, tursamt vis. Tur är ju vad det är. Alltså. Mm. Så hamnar vi liksom rätt hela tiden. Fantastiskt. Medan andra på något vis inte ens tycks ha förstått vilken bana vi spelar på. Nu när de här händelseförloppen spelar ut så parallellt i tid. Det är märkligt att de inte tänkte på det. Vad kan det bero på? Kanske inte, det kanske beror på att vi inte har påtalat det här i någon omfattning värd namnet. Nej, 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 okej. Ja, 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 så kan det vara naturligtvis. Mm, det kan vara så. Absolut. Vi ska inte utesluta det. Det ska vi absolut inte göra. Namnet Backman är någonting som hamnar i de här sammanhangen när det gäller företagsrekonstruktioner och konkurser. Det ska man minnas också i det här. Faktiskt. Bra att komma ihåg helt enkelt. En bra pryl liksom, skulle man kunna säga. Jaha, Elon Musk donerade över 50 miljarder kronor. Det var rapporterat av SEC. Det är det där... ja, Security Exchange Committee. Han det handlar om ju växelkurser det alltså. Jaha, konstigt. Ja, man vet ju inte vad som är vad här i världen. Mm. Ja, det är ju lite sådär anmärkningsvärt kan man väl säga det här och det är ju kommit så långt nu att vi kommer ju till Eriksson och allt det här. Vi kommer till det lite senare och, och så att säga vad våran svenska prestitution tvingas till att skriva i dagsläget och det är ju inte exakt vad de har skrivit om tidigare. Så kan vi väl säga när Anders Lindberg blir tvungen att, äh, ja, så att säga. Reciterade, när den ökända hästen från Troja och Karl Då kan vi säga så när jag påtalade det för honom någon gång där för hundra år sedan eller så där. Eller något, några decennier eller något decennium sedan i alla fall. Då visste han fan inte vem Karl var alltså. Det är, ja sådär och han var ju den och att säga det finns inga sådana här konspirationer. Det har han sagt rakt upp i ansiktet på mig. <laughs> Din dumma jävel tänkte jag då. <laughs> ja, det var lite för mycket sagt kanske va. Mm. Som spindoktor på 68an åt Göran Persson kanske man inte tror på konspirationer. <laughs> ja, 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 ja. Om det inte var tydligt för mig så var det i alla fall tydligt då, men det var tydligt för mig långt, långt, långt tidigare än så i alla fall. En annan som det är tydligt för och är pinsamt för är Jens Saki som är då talesperson för Vita huset och det är ju lite dråpligt när det här amerikanska utrikesdepartementet påkallar då att de här amerikanerna som flyr Ukraina nu, lämnar Ukraina på inrådan av utrikesdepartementet måste visa upp covidpass för att komma in i Polen. Det är en liten detalj där som journalisterna nu uppmärksammat, det är att Polen faktiskt inte ställer några krav på den typen av dokumentation för att komma in i Ukraina. Det kan man ju säga är snudd på pinsamt. Men eh, som sagt, det är när kakelkontakten är ett faktum helt enkelt och man inte har något kvar att säga. Så, så det blev naturligtvis inget svar från Vita husets sida på den frågan. Men, Ja, På rätt naturliga grunder skulle man kunna säga. Men det handlar om optik, det handlar om att göra det klart, det handlar om att människor ska förstå det här. Och I grund och botten har vi som vanligt en och samma gemensamma nämnare. Det handlar om ekonomin i den delen. Och Det här handlar om det moderna kriget. Det handlar om informationshantering. Det här känner ni till. Ja... Och eh, idag ska ju som sagt ryssarna invadera Ukraina. Det är ju sagt så. Och eh, ja, det är Happy Russian Invasion Day har vi valt att kalla det för då. Och eh, det är ju lite sådär speciellt när i samma andetag och det här sker samtidigt som media vägrar prata om det här som händer i USA och ändå är det tio gånger större än Watergate och tycker då den forna presidenten Trump och pressen är korrupt och de gillar inte att, och, så att säga, skriva om de här grejerna som händer i USA och det gör ju inte svenska pressen heller som alla kan se. De svenska medierna är idag fyllda med de oerhört avgörande beskrivningarna av olika skidstafetter eller ännu värre skidskyttestafetter. Fantastiskt! Det är tusen deltagare på hela planeten, men det är viktigt att skriva om. Eller? Ja, i princip är det ju sådär. Alltså, det är nog helt skrattretande alltså. Men det måste göras tydligt. Det måste verkligen göras en klar optik så att människor förstår vad det här handlar om. Och ja, det är ju på något vis också så att det känns lite som att de medierna tvingas. De vill nog eh, inte riktigt vara så här riktigt idiotiska som är nu. Och Det beror naturligtvis på att det finns ju ett antal människor som faktiskt inte begriper bättre inom de här medierna. De ska hävda sin egen dumhet som sitt försvar till vad man nu har gjort, för de ska hållas ansvariga för den här verksamheten. Det här handlar ju naturligtvis om högförräderi när man har hållit på som man har gjort i anslutning till det amerikanska presidentvalet 2020. Och det är väl liksom ingen höjdare. Så att säga. De ja, vad ska man säga? straffrättsliga påföljderna kan ju bli, om vi uttrycker oss med ett eller hovsamt uttryckt, eh, kännbara i en eller annan omfattning. Det, det, det får vi nog utgå ifrån alltså. Och, och det gäller nog i någon mån också svenska medier som har inte någon ringa koppling till den här bolagsstrukturen som har medverkat till de här historierna. Mm. Det är ju speciellt alltså. Det är ju lite speciellt. Och, och hur var det där med det där valet där alltså? Mm. Vem hade kontrollen egentligen på Eriksson när det hände. Mm. Konstigt. Mm. Ja, det är på något vis så att det här spelet kan ju inte hålla på så mycket längre då när man hamnar i den situationen som Jens i hamnar då. Och det här händer i USA nu med Durama-utredningen och så vidare. Det här håller inte längre. Det gör ju inte det. Och ja, man får väl säga så här att eh, nu lyfter det ordentligt. I en intervju med Fox News sa den förre 45-presidenten att det ser ut som att det här är bara början. För om du läser inlagan så, och har någon förståelse för vad som hände och jag påkallar det här för länge sedan, då, du, då kommer du att se att Många saker händer ju faktiskt sådär och som har att göra med vad som egentligen bara är en fortsättning på århundradets brott. Och så är det ju naturligtvis, att man har suttit och täckt för det här sen. Det, det ser ju lite, vad ska vi säga, sådär ut alltså. Mm. Inte helt lyckat kanske. Det är svårt att framställa sig själv som moraliskt föredöme sen alltså. Efter det kommer det finnas två sorts människor efter det här och i det här. Det finns faktiskt de som sa någonting och försökte och så finns det alla andra. Det är så. Och, och Det må ju vara att man har försökt på taffligaste möjliga vis, eller, men, men det kommer ju ändå liksom att ligga en fadd smak i munnen kvar av det där. Alltså, hur kommer det sig att du inte förstod det här då? Det är ju inte så att du har saknat information om det. Vad är anledningen menar du? du tänkt på dig själv först, alltså, eller vad var det för någonting? H hur kommer det här sig egentligen? Det är dithän det här kommer dras. Så enkelt är det. Och ni är fantastiska. Det största av tack som vanligt för gåvor på Swish och Patreon. Ett största av, tack för att ni fördjupar er på Karl vilket kommer visa sig vara värt hur mycket som helst snart. Och eh, ett stort tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Ja, enligt Trump är det här en eh, så stor händelse att ingen har sett något liknande och han berättade också för Fox News att han inte hade någon insikt i anklagelsen som ingick i anmälan den 11 februari förrän den här anmälan offentliggjordes. Och Det är naturligtvis viktigt att det är på det viset. Det här är ju ingenting som han ska styra på det viset. Det här ska ju systemet hantera. Det handlar ju om att mäta om huruvida eller konstitutionen är värd salt i just den verkligheten och i dagens verklighet inte vid det tillfälle då den kanske möjligen skrevs eller så, utan det är i dagens läge. Och eh, vi vågar väl påstå att det här kommer att hålla sträck. helt enkelt. Och dråpligheterna avlöser ju varandra givetvis. Och vi minns då den här Victoria Freeland, eller Kristia Freeland, som hon numera nämns där. Och Det där har blivit lite lustigt på något vis alltså. Och eh, ja, vi har ju tagit upp det här med hennes verksamhet i Latin, Syd och, Latinamerika, alltså Latin och Sydamerika och vad hon har gjort och vad det är för lirare. Och nu visar det sig så här att henne, hennes då, hon är ju då ja, vice premiärminister och ja, hennes farfar då, han var ju nazist då liksom och, och så vidare. Och det här mönstret, ni känner ju igen det alltså. Det verkar på något vis, hon verkar ju vara nästan så arketypen som ska hamna där. Hon, även om hon så att säga inte är rakt igenom någon Dino motsvarande då, utan eller, Rhino då. Så, så ja, hon har nog eh, fått lite dörrar öppnade för att ska hamna just där det för att den här optiken ska bli tillräckligt tydlig och klar för att människor ska kunna förstå, se den självklara bilden. Så är det också. Naturligtvis. Jaha, och då går vi väl hem i Sverige och tittar vad som finns i stugorna här, förutom tv-apparaterna. Och ja, det är ju lite så speciellt när han Linde säger ett väpnat angrepp på Sverige kan inte uteslutas. Ja, det handlar ju inte om Ryssland, det har ju alla kommit överens om. Så är det. Så vad är det för någonting då? Ja, men man kan ju liksom säga att det nog inte bara anas egentligen vad som kommer för konsekvenser hack i häl på att man har medverkat till högförräderi mot den amerikanska presidenten Donald Trump. Det ska man väl inte tro ändå. Alltså det, man har ju valt att spela det här spelet. Och sen kan man ju säga så här, det här har ju förvisso funnits med ett nu och den här kontrollen över Eriksson har funnits med betydligt längre än vad man skyltar med, givetvis. Mm. Därför att folk inte ska dra öronen åt så och fortsätta bete sig som korkade svin. För att man ska kunna spela in de här. För att man ska kunna dokumentera vad de egentligen har tänkt, och tyckt och gjort. Och då spelar deras jävla sprattlande i efterhand ingen som helst roll. Det finns närmast oändligt mycket information lagrad för det enda målet, vill jag påstå. Annars vore ju så att den här sidan som bekämpar den djupa staten närmast fullkomligt imbecill om de inte har gjort så, och det är klart de har. Vem ska klaga? Den djupa staten? Nej, det tror jag inte. Det handlar bara om att göra det rättsligt välgrundat, helt enkelt. Det handlar mycket om de här FISA-domstolarna. Varenda en av de här människorna har varit avlyssnad. Vi minns historien med USA som avlyssnade svenska politiker genom Danmark. Det har ingenting med det här att göra alltså. Jo, det har med det här att göra. Det har med exakt det här att göra. Att göra, heter det. Jaha, och hon höll ju ett litet tal här i då och Ann Linde inledde talet med att slå fast att vi befinner oss i ett allvarligt säkerhetspolitiskt läge. Och Det kan man väl minst sagt säga, eller milt uttryckt säga, att man gör om man har medverkat i den här typen av verksamhet som innebär högförräderi för de amerikaner som har deltagit i muntrationer eller vad vi ska kalla dem för. Ja, och det här handlar ju naturligtvis om det eviga rysslands -tramset då och Rysslands ökade konfrontativa retorik och militära aktiviteter, både synliga och dolda, är oacceptabla. Den upptrappade ryska militära närvaron vid Ukrainas gräns och de ryska kraven på säkerhetsgarantier hotar kärnan i den europeiska säkerhetsordningen, säger Ann Linde. Och Den här europeiska säkerhetsordningen som då uppbärs egentligen av EU då på något vis. Ja, hur ska det gå med EU egentligen? Det säger väl lite grann. Och, och, och att Ryssland beter sig som de gör, det, det kan ju inte riktigt Alltså det är inte helt oförklarligt om man säger som så alltså. Hon säger att den europeiska säkerhetsordningen inte är förhandlingsbar. Nej, det tror väl fan att den inte är. Den går ju inte ens att diskutera i den meningen, eftersom den bygger på vad den bygger. Och den här NATO-doktrinen som går ut på att hålla Tyskland nere för att kunna hålla Ryssland ute från Europa. Ja, vad är det för någonting? Mm. Det har vi pratat om hur mycket som helst och de här föreläsningarna. Det är väldigt viktigt, alltså. Det är väldigt viktigt, speciellt den här med spionfabriken just nu, som finns översatt till engelska. Sprid gärna den. Det är en, ett bra kliv på vägen helt enkelt för många. <skratt> ja. <skratt> Att stå upp för Ukrainas suveränitet och territoriella integritet är nödvändigt för hela Europas säkerhet. Ja, vi har väl nämnt det vid något enstaka tillfälle att det kommer att rulla in i Sverige via Ukraina på ett eller annat vis. alltså. Ukraina är någon form av nav här, det ligger liksom mitt i om vi säger som så. Och och, eh, någonstans så är det väl så också det här med telefonerna, det här med kraftförsörjningen och de här grejerna. Det spelar nog en roll alltså. Så är det, det tycks vara så ändå alltså. Fast alla inte vill prata om det på det viset. och eh, ja Enligt utrikesministern är vägen framåt fortsatt dialog och diplomati. Ja, det låter ju vackert i och för sig då. Men, och, och vi ska väl säga det också att den här Victoria eller Christia Freeland då, och jag vet inte om det där med att man kallar den för Victoria, förut var det något skämt då, med drottning Victoria kanske. Ja, det skulle kunna vara så. Ja. Man visste väl ändå att man, det var en kronkoloni redan då. Det var ingen nyhet. Jag tror inte det. tror man visste om det här med brittiska drottningens fögderi och så vidare. Och vi har sagt hur det ska gå med de här kungahusen och det kommer att gå så också. Det finns ingen kvar att diskutera i den meningen heller. Precis som det inte finns någonting att diskutera om hur det ska gå för NATO. Regeringen avser inte att söka NATO-medlemskap, säger Ann Linde, som menar att nyckeln till Sveriges säkerhet är rätten att göra egna säkerhetspolitiska val. Ja, det kan man ju säga. Att hålla på och stödja då högförräderi i USA, det är ju naturligtvis ett val man gör då i akt och mening av en eller annan anledning och den anledningen kan nog tillskrivas den djupa statens roll i Sverige i form av vad Investor är, har varit och hela tiden försöker vara. Slut med det nu i och för sig. Då. Tack för den. Men ja, som sagt, det blir ju lite tunt det här och eh, vår säkerhetspolitiska linje ligger fast vår militära alliansfrihet tjänar oss väl och bidrar till stabilitet och säkerhet i norra Europa. Ja, men problemet är ju faktiskt det att det bidrar till en hel del annat också på övriga delar av planeten. Sådär, alltså det här med att hålla på och exploatera det, och på det viset, det är inte sådär riktigt bra när de andra delarna av världen kommer på det och det är inte ens bra innan dess heller. Men det blir definitivt mycket värre när andra länders befolkningar upptäcker vad som faktiskt har varit och vilka som ligger bakom det här, det kan vi vara helt säkra på. Jag var den första svenska utrikesminister som besökte Israel på tio år. Att regeringen har förbättrat relationerna är viktigt, samtidigt ligger vår vårt erkännande av Palestina fast, med folkrätten som grund fortsätter Sverige att verka för en tvåstatslösning. Ja, konflikten ska vidmakthållas till varje pris, Alltså det är vad som det här handlar om. Att ha en stat där, där alla behandlas lika, det är fan inte att tänka på ens för svensk vidkommande eller för den djupa statens del. Eller som Benjamin Netanyahu förtjänstfullt uttrycker saken. Eh, nej, i eh, Israel har vi aldrig haft någon demokrati. Där har den djupa staten alltid bestämt. Så. Mm. Men det här är på något vis lite oklart för Ann Linde. och eh, ja. Moderaternas utrikespolitiska talsperson Hans Wallmark då, var efter debatten kritiskt mot det som, som Linde sagt angående Ryssland. Han efterfrågade en mer tydlighet kring att det är Sverige själva som bestämmer kring vår säkerhetspolitiska linje och jämför det med Finland. Ja, men om det nu är så, så kanske man inte ska hålla på med utrikespolitiska utspel av moraliskt tvivelaktig natur. Då får man väl kanske möjligen finna sig i att motåtgärderna kanske inte, ja, de kan ju till och med bli symmetriska på det viset. Det, det, det behöver ju inte en asymmetrisk respons med, som någon självklarhet. Alltså. Det går ju faktiskt att göra lika för lika. Alltså. Och, och, och springa och gnälla över det, jag vet inte. Men som sagt, det moderna kriget är vad det är. Och den här opinionsbildningen, den informationshanteringen, alltså opinionsbildningen, den går ju mot den egna befolkningen främst. Alltså det är inte den ryska befolkningen som tar till sig vad som står i Aftonbladet och Expressen i någon stor omfattning. Det är det ju inte. Lika lite som den svenska befolkningen i allmänhet faktiskt läser ryska medier. Det ska man ju också tänka på i det här. Och ja, det finns en mognare debatt även bland partierna som är emot ett medlemskap i Nato. Regeringen i Sverige säger att det är vi som beslutar om våra egna politiska vägval. Där är vi helt lika med Finland, men senast säger regeringen att Sverige inte ska ansöka om medlemskap i Nato. Det är den andra meningen som urholkar den första, säger Wallmark då. Och ja, i det läge vi nu befinner oss utmanar ja Ryssland och den europeiska freds och säkerhetsordningen. Då måste man vara jättetydlig. Det kan man inte komma med inskjutna bisatser. Då är man inte jättetydlig, tycker han. Och Adaktusson, ja, vi behöver inte ens säga vad Adaktusson sa, han är ju liksom som han är. och, och ja. det, det är ju liksom mer pinsamt. Wallmark har ju i alla fall kunnat misstänkas för att vara lite mera moraliskt nykter i de här sammanhangen. Men man får nog se att den har nog sålt sig rätt så rejält ändå. Alltså. Men det vet vi inte ännu, alltså, helt och säkert. Det kan ju vara spel hit och dit. Alltså. Och ja... Enligt uppgift är det första gången det här har hänt under efterkrigstiden på det här sättet. Det är mycket allvarligt, säger i alla fall Adaktusson. Det här är mycket katastrofalt alltså. Och, ja, han menar att oklarheter kring Sveriges säkerhetspolitiska linje ger utrymme för Ryssland att inkorporera Sverige i en rysk intressesfär. Ja, nu är inte jag så säker på att Ryssland... Vi har så mycket som Ryssland vill ha. Det är kanske är Adaktusson som vi gärna vill tro det. Och han har ju en tendens att se sig själv som något upphöjd över befolkningen i gemen. Alltså det tror det står klart för alla som har sett hans uppenbarelser där. Och, och, ja... Det, det är ju liksom, vad ska vi säga, egentligen är det pinsamt att det här ska behöva diskuteras som det gör nu, men det här måste ändå bli en eh, tydlighet som är tillräckligt för att tillräckligt många ska förstå tillräckligt mycket. Och eh, ja, vad ska man säga, Sverigedemokraterna vill ge mer pengar till det svenska försvaret. Och, och Det är ju liksom, vad det är, behöver vi det där försvaret egentligen? Behöver vi underrättelsetjänstkollektivet? Det verkar inte så i USA, men det är ju trots allt så att CIA har begått högföröderi i i alla fall inte någon ringa omfattning och det har ju funnits en ansvarig ledning där som förvisso kanske har så att säga, spelat med det här för att kunna röja ut det ordentligt. Så. Mm. Men vad den där ska finnas för, det är ungefär som vår säkerhetspolis alltså. De finns inblandade i allting de inte borde vara inblandade i snarare. Det verkar ju som att de har varit ett politiskt redskap och ingenting annat. Ett politiskt verktyg på något vis. Och, och det, EU har ju naturligtvis varit ett syfte att exponera det nu. Rent optiskt. Så. Ja... I första hand naturligtvis handlar det om att göra en inventering med Försvarsmakten och försvarsindustrin och se vad vi kan avvara, hur länge vi kan göra det. Och om det handlar om försäljning eller lån, det är naturligtvis, det har vi identifierat att Ukraina är i störst behov av då. Och jag vet inte det här med försvarsmaterial. Material alltså, det är det svårt att fatta det där på något vis? Mm. Ska det finnas en försvarsindustri, då ska den ta med fan vara kontrollerad av samhället. Annars kommer den bli enskilt vinstmaximerande och det i sin tur, på sikt, kommer alltid att leda till förluster för samhället. På ett eller annat vis. Så är det bara. Och vi behöver inga privata vapentillverkningsföretag i landet. Jag menar, det är ju diplomatins misslyckande totalt. Det är vår egen oförmåga att kommunicera vår omvärld som försvarsindustrin utgör ett monument på. Vad är det för jävla dumheter? Vad är det för en humanitär stormakt? Det håller ju inte en streck i den egna resonemangskedjan. Det är ju helt värdelöst tänkt. Det är för idioter. Mm. Precis. Ett idiom. Ja, ja, det är ju som sagt, väpnat angrepp kan inte uteslutas. Det är tur att amerikanerna har tränat väldigt mycket här och som, som sagt, en olycka kommer ju som sagt sällan ensam och särskilt inte när otur enare omständigheter möter det oförberedda då och eh, Ja, vad ska vi säga egentligen? Nu tar det till trumman i stort här faktiskt, för påståenden från västerländska politiker och spionbyråer om att ryska bomber kan börja falla över Ukraina när som helst, som en del av en total invasion, har gett Kiev ett hårt socialt ekonomiskt bakslag, hävdar nu Peking alltså. Och det kan ju inte vara så där jättekul när man konstaterar nu att alltså Kina ger sig på USA gällande Ukrainafrågan och, och det amerikanska beroendet är fortfarande enormt stort av kinesisk produktion. Och Det här handlar ju inte... det här folkbildningen handlar ju inte om att det finns ett jättestort självändamål i det befolkningsmässiga lidandet. Däremot så finns det ett behov av lidande i det här. Det måste till en visdoms förbättring hos den allmänna befolkningen. Det är bara så. Det måste till en ökad benägenhet för att förändra sina egna känslogrundande värderingar hos individen. Det går inte bara att lalla runt och titta på skidskytte på OS. Det pinsamma är att det finns många länder som är intresserade av det där. Den svenska befolkningen de reagerar inte på att första sidan och löpen är fyllda med den här evjan. Och det här är samma dag som man tidigare tidigare har och skrikit nu några dagar att nej, nu blir det invasion. Men det är naturligtvis också så att det är optik. Det är just för att det är så. Det är för att folk ska reagera. Folk ska se. Folk, eh, ja, ska förstå. Det ska bli självklart helt enkelt. Och eh, ja, enligt eh, diplomaten som uttrycker sig här så under de senaste dagarna har USA underblåst krigshotet på konstgjord väg och skapat en spänd atmosfär som har gett ett allvarligt bakslag mot ekonomins sociala stabilitet, levnadsvillkoren för folket eller befolkningen i Ukraina. Enligt diplomaten i fråga har Washington också ökat motstånden mot att föra fram förhandlingar och dialog mellan de berörda parterna. Och Det är ju liksom lite speciellt här nu och det eskalerar, det blir mer tydligt. Ja... Det är dramatik så det räcker och blir över nu. Det ska man ha alldeles klart för sig faktiskt. Och eh, det är också så här att kinesiska Nuctechs säkerhetssystem för tullen finns redan sedan eh, ja, 2013. Och hur kan det komma sig? då? Varför är det så farligt eh, med, med Huawei och de här sakerna? Nu och inte då? Kan det vara för att hela det här utvecklingsförloppet vi ser rakt framför oss och bakom oss och på sidorna om oss? Ja, kan det vara så att det är planerat? Kan det vara så? För att exponera, för att klarlägga, för att skapa en optik, för att människor ska förstå. Kan det vara det? Jo, det kan det vara. Och Det är så dessutom. Och Det här är ju naturligtvis fantastiskt. Tullverket är ju en fantastisk myndighet i de här sammanhangen. Och Deras underrättelsetjänst är ju extra fantastisk. Eller kanske inte. Och för att inte tala om ledarskapet. Det, där finns det naturliga ledare. Ja, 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 det kan man ju säga faktiskt. Ja, och eh, det är ju som sagt tur då allt i allt det här då naturligtvis att det inte är lite lätt sarkastiskt kanske. Ja, att det inte finns så mycket kopplingar till USA och den amerikanska fastighetsmarknaden kan nämligen krascha i år, förespår den ledande ekonomen Desmond Lachman i en intervju med Nick Aisha på tisdagen, alltså igår. Justerat för inflationen är huspriserna i Amerika nu högre än de var för 15 år sedan, före den senaste bostadsbubblan kraschade då. Alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju kanske någonting som, jag vet inte, jag är inte säker alltså. Och om det här spelar någon roll för den svenska ekonomin, om den amerikanska bostadsmarknaden blir det då De svenska priserna kan i alla fall bara gå upp för alltid. Och de är förresten inte så höga och belåningsgraden för de här bostäderna, så den är inte särskilt hög i Sverige. Och privatbelåningen är inte särskilt hög överhuvudtaget i Sverige. Nej, men vem vet? Det är kanske så att the sky is the limit. Man kan ju inte vara säker. Jaha, stor ökning av beslagen av tramadol då. Ja, det blev ju inte sedan det där röntgensystemet kom, det kan man ju säga. Så det, här, men det verkar ju snarare vara så att det är systematiserat att det här ska komma in då på något vis. Eftersom de hade, har ju haft den där röntgenutrustningen redan tidigare. För det verkar ju inte vara där det sitter direkt. Mm. Jag vet någon sån här tullinspektör som konstaterade då att det kom alltid samma bolag vid samma tider och såna här grejer och, och det verkar konstigt för det var alltid på, ja, när det var låg personaltäthet alltså. Det där blev jävligt liv. Det var ju han, Svin-Erik Alhända, han blev jävligt lack på det där alltså. Uh, uh. Han är, verkar vara en bra kille den här Svin -Erik. Uh, uh. Ja. ja ja Tramadol, heroin och amfetamin, antidepressiva och så vidare. Hur mår Sverige egentligen eftersom den här efterfrågan är så stor alltså? Mm. Den svenska narkotikapolitiken. Den svenska narkotikapolitikens fader, Nils Bejerot alltså. Aha, ja, det, är han. det är han som myntade begreppet Stockholms syndromet. Han som anställdes av Jonas Artelius på Carnegieinstitutet. Mm. Carnegieinstitutet, ja. Och Jonas Artilleri som gör de här farlighetsbedömningarna. Det som egentligen är prissättande för narkotikapriserna på narkotikamarknaden. Eftersom det här är då någonting som påverkar straffvärdet på innehavet och så. Tänk vad konstigt. Carnegie, ja just det. det. De finns ju med i de här diskussionerna om djupa staten massor med gånger. Alltså, det, är det inte så? Verkar det inte vara lite märkligt det där? Mm. Ja, ja, men visst, det kan man ju. Kanske var det konstigt liksom egentligen. Jättekonstigt. Mm. Jaha, och ja, storägaren Investor. Nu kommer vi till det här som är då vad man kan kalla för egentligen det enda be vi behöver prata om idag. Och det är ett par frågor, men, men det här är ju liksom det här själva kärnan här. Och eh, vi har gjort en ingress som kan ha möjligt med en samarbete med det amerikanska justitiedepartementet att göra då. Det har vi talat om tidigare här alltså. Mm. Kan det vara någonting i de här sammanhangen? Kan det vara det? Mm. En gång sa ju en politiker så här alltså om den här familjen. Det här handlar om en artikel då i Dagens Industri som in, handlar om när storägaren Investor då, som uttalar sig då via då, ja, Jacob Wallmer då att Eriksson styrelse och ledning har vårt fulla stöd, säger Investor i det här. Och det är som sagt det är lite konstigt. Här, för en gång i tiden sa en, politik, eller en politiker från USA om den här familjen att den räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Alltså, största ägare i Ericsson är alltså familjen Wallenberg. är och, och, familjen Wallenbergs maktbolag Investor som enligt tjänsten Holdings kontrollerar 8% i, nu snackar vi alltså A-aktier här alltså och 8 av kapitalet och knappt 24 av rösterna i bolaget. Jakob Wallenberg är med vice ordförande i styrelsen och Ericssons nuvarande vd Börje Ekholm var vd på Investor under perioden 2005 2015. -15. Med anledning av tisdagskvällens pressmeddelande från Eriksson. Det handlar alltså om att man har mutat IS, alltså det är samma IS som är startat av verkställande handen, alltså CIA, och, och under Obama och med Hillary Clinton som utrikesminister. Och det är nu vad det är det här. John Kerry har naturligtvis varit inblandad i det där också. Och det ser lite tråkigt ut alltså. Och att de hamnar i Ukraina allihopa med sina söner, det är ju för jävla märkligt alltså. Det är som vore det helt enkelt. Eller kan det vara så alltså? Det är liksom en setup som de har tvingats till att gå i, i det här. Förblindade av sin egen girighet alltså. Och eh, ja, då säger i alla fall herr Wallenberg då, som eh, vars släkt blev rädd, mer räddad av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral, att med anledning av eh, Tisdagskvällens pressmeddelande från Ericsson uppger Investor i en kommentar att det, är att det är aldrig acceptabelt med bristande affärsetik. Alltså, och det kanske inte var det bästa som man kunde sagt. Och det kanske möjligen även var så att han var tvungen att säga just det där för att göra det liksom riktigt extra jävla tydligt. För det här är naturligtvis någonting som Ja, vi kommer tillbaka till det här flera gånger nu här alltså. styrelse och ledning har vårt fulla stöd i det fortsatta arbetet med att stärka interna processer för regelefterlevnad och för att motverka överträdelser. Bristande affärsetik är aldrig acceptabelt. Vi tycker det är bra att bolaget nu är transparent, säger man då i ett pressmeddelande och ger en uppdatering om en intern utredning med anledning av frågor från media. Uppger Vika Hirdman, och har det konstigt konstigt Hird det låter som en ambassadör skulle jag säga. Hidman Ryberg, eh, ja, kommunikations och hållbarhetschef för, eller på Investor. Då måste man ju ändå säga, Det verkar ju lite märkligt alltså, vilken succéinsats hon har gjort. Verkligen. Nu måste man ju säga, när sånt här uppstår ändå, det är ju lite speciellt. Och Det, är ändå, när, när man, det här är ju upptäckt då för hundra år sedan, jag säga, nu, ja, 2019 är det säkert som helst, men det, det kommer ut först nu. Det är ju lite speciellt. Alltså, på, på DIs fråga om Investor anser det, att det är transparent av Ericsson att 2022 berätta om slutsatser som drogs 2019, då blir det inget svar helt enkelt. Så det är ju på något vis så att det här är ju stacklat och det är ju meningen att folk ska se. Det är meningen att folk ska förstå i det här. Det är ju väldigt udda, det får man nog säga faktiskt. Det är helt nytt helt enkelt och ja, det är ju lite bristande affärsetik. är aldrig acceptabelt. Ja, det är ju som det är kort sagt. Och eh, vad ska man säga? Det, så Innehållet i den här överenskommelsen är det ju ganska omfattande. Det behöver vi inte sitta och gå igenom. Så det finns på min hemsida och jag är som vanligt avstängd då. För att inte hålla på och springa hit och dit. Nu när de har lagt upp det så här tjusigt. För att det ska bli just som vi har sagt då i de här sammanhangen. Och ja, vi tackar ju för, naturligtvis för att de gör det. Det är inget ingen snack om den saken. Men, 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 det här går jättebra och ni gör det här jättebra framförallt och därför går det faktiskt jättebra. Men för att det här ska bli lite mer dråpligt då kan vi koppla över lite sådär här med, det var ju två banker där som sa att man har det, här med, det är ju jävligt oetiskt det här med att investera i försvarsindustrin då. Och... Det var ju bland annat SEB och så var det en bank till, om det var Handelsbanken eller vilken det var, det kan ju kvitta. Det som är i alla fall meningen är ju att det ska exponeras så att folk fan fattar det här någon gång. Och då kan man ju tycka att det här blir liksom dråpligt ur ett optikperspektiv alltså. Och, och det här kan fan inte ens en svensk gå och be på att fatta. För vad som inträffar när SEB och den andra banken då skriver, eller gör en policy då, men vi ska inte handla, handla med försvarsmateriel. Och då skriker ju naturligtvis hela det här gänget då som tycker att det är bra med försvarsindustri. Och säljer inte vi vapen så gör någon annan det och så vidare. Mm. Ja, vad ska vi säga? Det är, kommer alltså, tänk på nu, i, i de här sammanhangen så kommer det här alltså Samtidigt då, i anslutning till informationen om att Ericsson faktiskt har sig åt att muta IS, alltså det här med IS som skapades av CIA och Obama-administrationen och Clinton och de här grejerna, och det är det som kommer fram i Durham utredningen och det är därför den här teatern med Ukraina spelas upp, för att dra fokus ifrån det här. Men, men det har man ju så att säga såklart fattat från den sida som bekämpar den djupa staten, därför tvingar man ju fram det här nu. Såklart. Mm. Och nu kan de ju hålla på bäst de vill. Det hjälper ju inte. Det blir bara värre helt enkelt. Ja, och, och det är klart att det, det ser ju inte skitbra ut där för CIAs vidkommande. Och, och som vi har sagt, jag tror ni minns faktiskt någon gång när jag har nämnt det här att vad ska vi med de där till? Vad ska vi med de där till egentligen? Vad gör de för något? Vad har de gjort för någonting? Vilka syften har deras verksamhet gynnat egentligen? över tid. Har det varit bra för befolkningarna? Har det varit mer bra än bara så mycket så att befolkningarna inte revolterar på ett eller annat sätt? Nej, det har inte varit det. Det har bara varit exakt så bra, så lite som möjligt alltså. Så lite bra som möjligt har varit måttet. Ja, som sagt, om då CIA är skapat av Obama-administrationen till exempel. Ja. Hur blir det här då egentligen? Och CIA är inblandad i det. Och den här ambassaden i Bagdad. Benghazi-gate. Clintons servrar. Åtalet mot Sassman man fönstret Durhams utredningar. Clintons insatser. För att avlyssna den sittande presidenten i Vita huset. För säkerhets skull. Under hans tjänstgöring. Eller under hans tjänstgöringstid ska jag säga. Jaha. Är inte det lite allvarligt det där kanske? Jag vet inte. Jag tycker det skulle kunna vara lite allvarligt i alla fall. Jag får för mig det. Och jag tror ni får det också. Jag tror ni fattar. För att inte säga. Jag är helt jävla säker på att ni begriper det här. Och Den skatten, den stoppar man fan inte in i någon låda eller ner i någon säck, när det här kommer som kvitton. Det är helt jävla säkert. Ja, konflikten mellan Ukraina och och Ryssland har fått frågan om försvarsindustri att segla uppåt på agendan och inte minst den mycket restriktiva hållning som flertalet svenska fondbolag har, vilket illustrerade en kartläggning av Affärsvärlden, SEB Investment Management, sjösatte nya regler och kriterier för fondernas hållbarhet i december 2020 och ska då liksom spela någonting annat än vad de är. Lite skenheligt alltså skulle man nästan kunna säga. Va? Men mot bakgrund av säkerhetsläge håller man på med en översyn av den regel som säger att företag med mer än 5 av verksamheten inom försvarsindustrin ska exkluderas. Regeln gör till exempel att SEBs fonder inte kan investera i försvarskoncernen Saab, som också ägs då av Investor, precis som SEB, alltså, och vilket har fått försvarskoncernens vd att rasa. Vi håller på med detta. Policyförändring, redaktionens anmärkning, alltså just nu, och det kan nog bli klart om en vecka eller två, säger Frank Hojem, som är kommunikationschef på SEB till Affärsvärlden. I dagsläget är ingen av SEBs fonder ägare i Saab. Huvudägare i Saab däremot i en annan del av sfären Investor tillsammans med dess huvudägare Wallenbergstiftelserna. Tillsammans har de 47 procent av rösterna. Marcus Wallenberg är ordförande i både SEB, Saab och vice ordförande i Investor. Eh, han har avböjt att kommentera frågan. Alltså, eh, jag vet inte hur mycket tydligare det ska göras. Men för de som förstår det här nu så är det ju liksom bara vad det är. Och det är ju inte exakt skitsvårt, kan man tycka alltså. Men det är klart att det förutsätter ju någonstans också i det här att man kanske inte lägger fullt lika mycket tid på, ja, om vi ska säga skidskytte i Kina. Möjligen. Faktiskt. Ja, det kan man ju tänka på i det här. Ja, det här med bokstavsbarnen då, Uppdrag Granskning om bokstavsbarnen då, det är ju Väldigt speciellt det där och, och det är ju någonting som har bäring på det vi har pratat om tidigare, till exempel. Det har bäring på namnet Bejerot till exempel. Mm. Och det här med syndromet diagnoser på något vis, alltså det är lite grann sådär va. Det kan man ju säga. Kan man säga. Det finns kanske någon Bejerot som håller på med sådana här barndiagnoser, typ någon, någon dotter till Nils kanske? Kan det vara så? Huh. Men då skulle det kunna... Ja, det skulle, det skulle kunna betyda det i alla fall. Vi ska inte utesluta det, inte på något sätt, inte än. Inte på långa vägar ännu. Kanske, vem vet? Kanske möjligen inte alls? Kanske det är så? I visserligen ser det bara ut som en anka, går som en anka, ja, låter som en anka, luktar som en anka och flyger som en anka och allting annat anka. Fast det mesta blir bara Kalle Anka. Om man försöker göra det till något annat än en anka. Mm. Så kan man säga också faktiskt. Ja, det är ju... Och vad, vad handlar det om då? Det här med fentanylen och läkemedelsindustrin, diagnoserna. Vad handlar det här om? Kanske det handlar om enskild Men Kan det vara så egentligen? Kan det vara på ett annat sätt? Jag för fan ingen aning alltså. Det har inte ni heller. Nej men eller hur, eller hur, eller hur. Okej, okay, men <skratt> <skratt> ja, om man inte har fattat det här för så <laughs> tar vi en till då i det här. Och ja, man har skitit i det blå skåpet alltså. Och nu har man gjort CIA förbannade alltså. Det handlar om Zero Hedge alltså. Och, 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 och det här är ju liksom, ja vad ska vi säga, vad ska vi säga. Den här webbplatsen var den första som för, De har ju lite blandad konfekt på Zero Hedge, va? Och, och det är ju bra. Det är från båda sidor, så att säga. Det finns ju sådana här eh, kategoriska filosofiska materialistiska stolpskott, då, som Brandon Smith till exempel. Det finns Gatestone som är liksom någon jävla... Eh, ja, vad ska vi säga? Eh, antiislam-sida liksom och så vidare, så där. det är helt otroligt. Men, men i alla fall det finns allt möjligt sådär. Men, men, men att säga då liksom att Zero Hedge är liksom någon form av rysk propagandakanal, det, det är ju liksom lite speciellt, det får man ju säga och eh, man var på hedge sida då de första som förde fram teorin om att Kina konstruerade viruset och eh, så mycket väl kan ha rymt från Wuhan-labbet. De påstod aldrig att det var ett biovapen som släpptes avsiktligt, även om det säkert kan ha varit så. Alltså. Men sist de kontrollerade USAs underrättelsetjänst är det fortfarande osäkra på vad källan till viruset är då och och, ja, Det var detta framsteg som gjorde att Zero Hedge blev bannlysta från Twitter i sex månader, bara för att webbplatsen för sociala medier kunde backa och sa att de gjorde fel när de gjorde sådär. Alltså, och, och, ja, det var ju lite speciellt det där. Summan och kardemumman är att sådana här hit-piece-anklagelser som Zero Hedge på något sätt arbetar med, eller för Kreml, då då inte är något nytt. Vi har upprepade gånger mött liknande anklagelser genom åren och vi, vi kan inte absolut bekräfta att alla är fel. Men med det sagt så vill vi tacka AP för den uppmärksamhet och det fokus som skapas genom det här då då på ja, de på våra motsatta icke-etablerade åsikter, alltså, Vi, som de är övertygade om att det rekordstora antalet amerikaner som har tappat tron på de här traditionella medierna, ja, associated press, kommer att finna uppfriskande, alltså. Det är ju lätt sarkastiskt och syrligt det där, men ja, det är ju skojigt helt enkelt. Och eh, Zero Hedge gissning är att de flesta människor som är lojala mot Zero Hedge, de eller så här, det säger en annan gubbe här tror jag. Eh, ja, vad, jag kommer inte ihåg vad han heter. Eller vad, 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 det, är, ja, vi, det, det är en Brett Schaefer, en senior stipendiat vid German Marshall Funds Alliance for Securing Democracy, såklart att det heter så. Men han säger så här, min gissning är att de flesta av de människor som är lojala till Zero Edge, eller anhängare då, naturligtvis är benägna att misstro den amerikanska regeringen ändå. och... Eh, och detta tillkännagivande kommer förmodligen inte undgräva det här. Det mesta av ZeroHeads kärnstöd kommer att bestå. Och ZeroHead svarar väldigt artigt då och säger så att vi instämmer här när det gäller CIA. Nej, vi kommer aldrig att dejta CIA helt enkelt, någonsin alltså. Och ja, det är ju vad det är. Vad ska vi med det där till? Vad gott har du gjort? Vem är det som har gynnat? Vilka är det som sitter och försvarar det här och vilken anledning? Bygg, finns det CIA-kontor i Europa? Vad finns det, det för? Är det någonting som gynnar Europas befolkning? De här ägnar sig åt högförräderi på amerikansk mark med benäget bistånd från regeringar i andra land, varibland den svenska regeringen, inte med någon trovärdighet i världen kan antas vara utan alltså. Det är bara så. Varför har det svenska massmediala kollektivet betett sig så som de har gjort? Är det verkligen så att de är så in i helvete satans jävla tröga? Ja, men om de nu har mutat Isis och Isis är skapat av? Jaha, men så bra då. Och så kommer det här fram 22. Fast det var känt 19. Men det är ingen planering av någon form bakom det. Det är bara för att gynna investerare. Nej. nej, det kan det ju inte vara. Nej. Så vem fan är det som har planerat det här då? då? Vem kan det vara? Ja, vad kan det vara? Ja, ja som sagt. Det är ju lite udda får man väl säga i många avseenden och eh, det är ju många eh, grejer nu som går igen och det här med, det blir kryptiskt för många då det här varje dag som går då och eh, man är ju lite skeptisk till det här med, med bitcoin då och det har ju sagt det i, i värdliga tider att under någon övergångsperiod absolut alltså men Ja, trots allt så är det ju beroende av telekominfrastrukturen och det är klart man har fattat det också från den sida som bekämpar den djupa staten. Så att, och därför har man den här kontrollen över Ericsson som man haft hur länge som helst. Och man har i med all säkerhet bara rätt så rejäla så att säga, taggar i, i stacklet alltså som man kan driva in ordentligt om det skulle finnas eller påkallas behov av det. Så är det också. Och Man kan väl säga att det är inte är särskilt trovärdigt att man inte har tvingats släppa in ja, delar av det amerikanska underrättelsetjänstkollektivet som inte är moraliskt förtappat i sin egen Pandoras box eller Pandoras ask. Det vill säga arkivet där man har som ingen får tillgång till av den enkla anledningen att därför var det man hållhakar också. Dummare är man ju inte. Som sagt. Mm. Det är ju det man har arkiv för. Ja, man försöker i alla fall göra gällande då att det här är otroligt tunt med det här med bitcoin och bitcoin bygger bara på förtroende. Försöker man från centralbankernas sida göra gällande då. Och centralbankerna centralbank är ju den här som instiftades då 1931, Bank of International Settlements. Ja. Mm. Och där har Åsa-Nisse varit leading man hur länge som helst. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja. Och ja... Någon annan har varit eh, där. McKitrick kanske, här som under 30-talet, sådana här grejer. Och, ja. jag, jag tror det är även det här man... Schmidt var där också ja, det här var Montague. Norman, Ring. Tillsammans med Hjalmar Schacht och hans mentor. Och McKitricks idol. Marcus Laurentius Wallenberg. Och det var de här tre sakerna som skulle uppnås innan världsekonomin kunde återhämta sig. Det vill säga pundet från guldet om omkull och den formationen av ja, det tyska banksystemet. Och det visste man om innan. Var inte det konstigt? Var det kanske planerat? Ja, kan det, varit? Ja, det kan ha det varit det. Kan det kan ha varit det. Ja. Mm. Jaha, det är som sagt lite eh, tajmat nu alltså. Det går till sig skulle man kunna säga. och... Eh, Honduras tidigare president grep för narkotikabrott, alltså på amerikansk begäran nu. Mm. Konstigt. Honduras är alltså, om vi ska kalla det för det då, i de här sammanhangen, då, en strategisk fördrängning i den meningen. Det flödar igenom där. Det är som en tullstation. Att kontrollera den presidenten, det är helt givet att man måste göra från den djupa statens sida. Det bara måste vara så. Punkt, jävla, slut. Det är med Centralamerika, värt att fundera lite på, som strategisk förträngning betraktat. Mm. Det måste ju upp dit till Nordamerika på ett eller annat sätt. Mm. Det är inte bara att man använder ett sätt, det är precis som med valfusket i USA. Det är inte bara ett sätt, det är alla sätt som bara går och kan tänkas. Plus några till, som inte de som håller på med sånt där... Ja. Alltså vi som inte håller på med sånt, alltså vi, ja, vi kan inte tänka oss det så här till lätt. Det var, som vi sa, från allra första början med det här valet. De har naturligtvis fuskat på precis alla sätt. Alla, alla, alla sätt som de har kunnat uppbringa för att göra det här. Mm. Ja, och då ser vi lite vad som blir av det där helt enkelt. Och ja, Eriksson har ju naturligtvis funnits i Irak hur länge som helst och öppet till och med under ett lång tid. Och den här amerikanska ambassaden i Bagdad. Och vi kanske skulle ha tagit upp det i samband med Jens och det här. Det var ju lite humor det där med, ja det var lite kakelkännarvarning där helt enkelt. Det stod, står inför fullbordat faktum det här med att de som lämnar Ukraina ska naturligtvis ja, ha covidpass Och de ska in i Polen. Och, sen frågar journalisten, om det krävs ju inte det, varför då för då, menar du? Ja, Det var inget svar på det. Det är, det är en sak. Också. En annan sak är så här. Men hur var det där egentligen med den här utrymningen? Alltså tog man inte, man tog väl bort ambassaden? Va? Man utrymde ambassaden och sa till dem att förstöra alla, all telekominfrastruktur och kommunikationsutrustning. Var det inte så? Mm. Det finns risk att den där har varit någon form av central då på något vis. Med stor säkerhet. Mm. Det finns en massa skit lagrat där och nu då har man flyttat på ambassaden någon annanstans. Jaha. För man väntas ju en invasion på riktigt. Det gör man ju. Även om man säger att man inte gör det så gör man det egentligen. Att Zelenski säger att det inte blir någon, att Putin säger att det inte blir någon det tycks inte ha blivit någon än vi Även om jag inte har tittat sista minuterna. Men det, ja, ändå alltså. Det är ju något annat alltså som sker där. Det är så att säga, någonting är färdigt i Ukraina nu, när man gör så. Hur är det egentligen med Ukrainas kopplingar till omvärlden? Vad tar de här vägen någonstans, de här kablarna? Mm. Hur ser det där ut? Vem var det som har de här samtalen med presidenten? Hur går det där till egentligen? Är det, är det liksom riktigt klarlagt? Vem kan det vara? Än? Ja, vem kan det vara? Ja, man kan räkna upp rätt många som det inte kan vara i alla fall. Så kan vi säga. Mm. Men vem kan det vara då? Ja, vad svårt det är. Han verkar sitta på många stolar när här Jacob Wallenberg. Han kanske inte vill kommentera den frågan. Kan det vara så? Om man skulle få den? Möjligen. Kanske. Vi får se. Vi lär bli varse. Ja, och eh, det här är ju mycket speciellt alltså. Det är ju återigen det här, eller visar dumt det här är någonstans. En expert då i Svenska Dagbladet tror att skandalen kan rinna av Ericsson i det här och, och det kanske det är på, på så vis alltså. Det kan man ju inte vara säker på. Men, men det skulle inte påverka aktiekursen så där in i helvete mycket då i alla fall på något vis. Men, men ja, som sagt, det kan ju vara på så vis då, vilket då visade sig några minuter senare, att det blev ju inte riktigt så då, i det här. Och det i sin tur innebär ju någonstans att det den här aktieexperten säger då så här, att vi, eller vet du, så här, om vi utgår från vad han säger, då kan vi säga så här, det kanske är så att det inte skulle påverka så mycket Men det kan ju vara så att ega, ägarstrukturen e, i sig då kanske kommer att genomgå dramatiska förändringar avseende kontrollposterna till exempel. Det kan ju vara en sak som Ja, då spelar det ingen roll om aktiekursen går upp eller ner då, men, men, men oaktat vilket det blev då, blir då, eller blev. Ja. Sen är det ju den här detaljen då i alla fall, då med system, att systemet är skuldmättat och ur det perspektivet kan, ja, det kan ju möjligen kurspåverkan ses som tämligen begränsad då i det sammanhanget när det kommer till IS-mutor, kanske inte gör så mycket om då aktien går ner 95% i värde då, eller något sånt där till exempel. Mm, ja, då är ju den här frågan med IS, det gör ju inte så mycket, det gör ju varken till eller från. Det är ju skitsamma liksom. Så, så det är ja. Det, det är ju liksom när det gäller IS då. då. Alltså, telekombolaget Ericssons skumma affärer i kommer inte att påverka aktien. Särskilt säger en analytiker. Jag landar nog i att inte gör det, säger Joakim Bornold som nu, är han är sparekonom på Söderberg och partners, en stor firma i den där sammanhangen. Och han är, ja vad ska man säga, han hade väl ett jobb i morse då när han gick till jobbet. Så där. Men efter den här repan så kan vi nog säga att han blev ju inte så det blev ju inte så där jättebra alltså. Och eh, som sagt, Eriksson skriver ett pressmeddelande ja, att de har en internutredning, en fullständigt svensk oberoende sån där naturligtvis då. och eh, det handlar ju om då och, och så att säga, hur att man har utrett om anställda varit inblandade i finansieringen av terrorgrupper som IS då och, och det är klart att man kan ju tycka då, om Eriksson faktiskt har, då verkar ju det minsta man kan göra det är att frysa alla lönerna på alla Ericsson-anställda då. Till exempel, för då vet man ju inte vem som håller på med vad. Och, och det måste ju åtminstone vara så att bolaget i sig talar om och, och polisanmäler de här människorna då för den här typen av verksamhet. Och av vilken anledning har man inte gjort det då? Va? Jag hör något. det är bara fåglar som kvittrar. Ah, ja. Mm. ja, ja, <laughs> ja, det kan man ju säga. Herr Boneåld då nämner det faktum att Eriksson har varit inblandad i en rad skandaler, bland annat 2019 och bolaget fick böta nästan 10 miljarder kronor till amerikanska myndigheter efter mutbrott i flera länder och där är ju långt och dant det där. Så det... Men, men det finns alltså på sidan, det är bara att läsa, det är ju, ja. Det här är vad det är nu, helt enkelt, och eh, han tror inte det blir någon masslyck från aktien den här gången. Eriksson figurerar ganska ofta i den här typen av problematik och har en historia som är fylld av sådana här kontroverser, säger han. Han säger att han får intryck av att den här skandalen är ganska begränsad i sitt omfång. Tja, det är CIA som är inblandade, och de har hållit på med högförräderi och annat. Det är klart, det är inte så stort alltså. Bornold är ju van vid stora grejer alltså. Han är ju analytiker på Söderberg och partners. Eh, ja, vad ska vi säga egentligen? Ja... Det är ju mycket speciellt, alltså, trots att den här terrorgruppen IS nämns vid namn i Ericssons pressmeddelande TT, så det, låter, säger så, här då, så det låter kanske värre än vad det här är, då. inte för oss vanliga människor. Det är förstås inte vackert, men ur ett börsperspektiv där man egentligen bara sätter priset på en risk tror jag att jag inte att den blir så jättestor. Alltså Ericsson är fortfarande en folkaktie enligt Bornold och man äger omkring 400 000, 000 svenska äger aktier i det här bolaget. Han säger att det finns fler sådana bolag som hamnar i trångmål, bland annat Telia då. Och han syftar alltså på Fiskögas verksamhet i till exempel Uzbekistan då och men tillägger att sparare bör känna till att telekommunikationer är en tuff bransch. Alltså man rör sig i områden där det här är en realitet. Det går inte att blunda för det. Som som aktieägare. det är inte bara ett storbolag, man bygger också infrastruktur i områden som i allra högsta grad är känsliga, säger han. Man hamnar där om och om igen och man lär hamna där igen. Ja, men frågan är om man ska korrumpera de här länderna på det sättet. Och hur det ens är möjligt rent rättsligt. Att ett land håller sig med ett rättssystem som medger det. Och Det går alltså inte att utmätta någon straff på följd i den meningen. Det här blir ju någonting annat, en annan typ av brottmål någonstans i något internationellt sammanhang. Och Då kanske det, man inte ska helt utesluta att om man har då i den här telekominfrastrukturen medverkat och deltagit i valfusk sedan evärdliga tider, ja, då är det inte alldeles säkert att det här kommer se ut som människor i allmänhet uppfattar att det gör idag, framgent. Det är nästan alldeles säkert att det inte kommer att göra det alltså. Och eh, som sagt, somliga straffar Gud genast då. Raset i aktien då, den hann inte mer än komma ut den där, så rasade aktien rätt så ordentligt och Strax innan klockan 12 hade aktien 10,7 procent och drygt 40 miljarder kronor av bolagets börs börsvärde hade gått upp i rök. Och det får man väl se som lite speciellt ändå. Det var lite otur för honom att han sa just så där. Det blev helt enkelt inte möjligt att mikla med pump och dumpfunktioner på Ericsson-aktien nu längre, plötsligt. Vad konstigt det kan bli. Kan någon ha räknat ut det här också? Uh. Ja, det här med stödköp och, och så vidare. Och så vidare. De kan ju påverka det här hur mycket som helst om de bara har finansiering för det. Och det har de ju. Det kan de trolla fram ur skuggbanksystemet och ur offshorebankerna. Hur säkert som helst. Men de håller ju inte på med sånt. De håller inte på med penningtvätt och sådana grejer. SEB alltså. Nej, <laughs> de gör ju inte det. Nej, nej, men så är det ju naturligtvis. Jaha, och eh, Heineken flaggar för dyrare öl och eh, vad ska vi säga? Man får ju ta vad man har som Cajsa sa och eh, det är väl egentligen inte så mycket mer om det i, i, i den meningen. Det är bara liksom helt larvigt alltså. Och eh, Nord Stream 2 alltså, är ju en fråga här och man har då på Zero Hedge tagit upp det här, den geopolitiska aspekten på det här med att hålla ner Tyskland och Ryssland ute och instabiliteten i Ukraina i det här. Och som sagt, Ukraina är ju ett gasnav, har med tysk energiförsörjning att göra i den meningen. Mm. Och Man har ju sett till att Tyskland inte har kärnkraft i någon stor utsträckning. Miljörörelsen måste ju vara stark där. Och om man inte fattar att miljörörelsen är finansierad av den djupa staten i Tyskland, då är man helt körd i skallen. Det är ju bara så. Och om den tyska industriapparaten hade i princip obegränsat med energi, då skulle hela verksamheten se annorlunda ut, det är helt säkert alltså. Mm. Det måste finnas mekanismer som bromsar den utvecklingen, att Tyskland kan resa sig upp med sin produktionskapacitet. så Ja som, vad ska man säga egentligen, berättelsen om Macrons presskonferens eller hans långa täta tät med Putin representerar förvrängningen av en fransk president som inte uttryckligen kan dissererar den dominerande angloamerikanska berättelsen om Ukraina, samtidigt som han säger på ett knappt kodat språk att han var ett med Ryssland, han vore ett med Ryssland om alla dessa klagomål om den misslyckade europeiska säkerhetsarkitekturen och de verkliga riskerna med dess toxi, toxicitet, toxicitet för Ryssland som kan leda till krig i Europa. Och och, eh, å andra sidan var NATO redan från början tänkt att eh, vara, ett, vara ett medel då för angloamerikansk kontroll över Europa och mer exakt för att hålla Tyskland nere och Ryssland ute. Jag tror ni har hört mig säga det här eh, vid något jävla enstaka tillfälle i vart fall, alltså, eller tusen kanske, eller där. Men, men i alla fall, nu kommer omvärlden här och vi är så tacksamma för det. Och... Eh, i det gamla axionomet för västerländska strateger. Lord Hastings Lionel Ismay, NATOs första generalsekreterare, sa berömt att NATO skapades för att hålla Sovjetunionen utanför, amerikanerna in och tyskarna nere. Och, och ja, ska vi säga så då. Detta tankesätt dröjer kvar men formen har idag fått en större betydelse och en ny twist. Att hålla Tyskland nere och prissätta konkurrenskraftigt gentemot amerikanska varor, att hålla Ryssland utanför för att vara Europas källa till från att vara Europas källa till billig energi och hålla Kina fängslat från handeln mellan EU och USA. Syftet är att hålla Europa fast inom USAs snävt definierade ekonomiska omloppsbana och tvingas avstå från fördelarna med kinesisk och rysk teknologi. Ja, finans och handel och på så sätt bidra till att uppnå målet om att barrikadera Kina inom dess gränser. Till stor del förbeses den geopolitiska betydelsen att Kina för första gången direkt ingriper, tar en mycket tydlig och kraftfull hållning i en fråga som är central för europeiska angelägenheter. På längre sikt tyder detta på att Kina kommer att inta en mer orienterad, ett poli, mer politiskt orienterat förhållningssätt till sina relationer med europeiska stater och det är klart att då blir ju Sverige faktiskt någon, någon form av viktig fråga för de här då och, och den senaste tiden tråkig den senaste tidens tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter, tror ni har hört någon gång också. Och det är ju inte kreti och Pleti naturligtvis som kan läggas i Kinas inre angelägenheter. Man måste till exempel sitta i någon storstads råd till exempel. Och man måste ha sådana här ja, skyddsavtal, alltså investeringsskyddsavtal med, med landet så man inte kan bli utsparkad och så vidare. Så, sådana där grejer kan vara något. Tänk, tänk dig om det är alla de här bolagen som har investeringsskyddsavtal där. Mm, inte bara Ericsson. Men det kan vara, det finnas fler också som håller på i Kina. Kan vara så. Man vet ju inte. Ja, Skulle kunna vara så. Mm. I detta sammanhang vid Biden och Olof Scholz presskonferens i Washington har den verkat upplyst ja, blink, i blinkande neonljus för att alla att se mobbade Biden bokstavligen Tyskland till ett åtagande att skrota Nord Stream 2 om Ryssland skulle invadera Ukraina, vilket återspeglade Washingtons syfte till att hålla Tyskland i förbindelse med blockdisciplinen. Han sa faktiskt om att om Scholz inte, ja, så att säga, gör så här med Nord Stream, då skulle Biden göra det. Jag kan göra det, Undersök han då. Ja. Det blir ju hårt för Tyskland då. De måste ju välja, helt enkelt. Förr eller senare så måste de ju det. Och de kommer nog att uppfatta att de ligger där de ligger. Jaha, det är ju lite sådär speciellt, det måste man ju säga i alla fall. Och det här är en mycket speciell dag. Vi har någonting i pipen här nu som kommer. Och det handlar om Anders Lindberg och han är ju så att säga lite pigg på det här med Karl nu numera, då av någon anledning som vi inte riktigt förstår. Ja, Han är väl inte någon av mina stora beundrare, kanske det Så tror jag inte. Nej. Mm. Och ja, som sagt, allting går igen i tiden. Ur tidens grums och mögel dyker upp ett skrämmande fantom. Även Grekland hade sina vandervöglar, alltså flyttfåglar, alltså fostrade i Sparta och i Rom. Ja, just det. Ur seklers skuggor, ur årtusens damm. Det är flera tusen år, alltså. Ett mystiskt spöke i nutiden stiger fram. Det är den ökända hästen från Troja. Moderniserad till femte kolonn. Alltså någon form av förrädare alltså. In, som finns inom, liksom på något vis. Det är lite grann Djupa Staten nästan. Alltså. Majoren man är en papegoja. Han imiterar så gott han har förstånd. Tänka sig. Det var ju konstigt. Undrar vem som var hans chef egentligen då? De här nazisterna egentligen. Nazisterna! Ja, tänk dem alltså. Shit. Om inte de fanns, då jävlar. Då, det. Det Hade det inte blivit mycket med den här partiseringen. Det skulle inte behövas ett, en enda kommitté mot antisemitism. Konstigt. Och Expo finansieras av... Ja, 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 ja. Vi är synbart blott fredliga pågar. Ja, det är vi ju här i Sverige. som... Så... Med grekisk rakborste ut i vår hatt, med ett höj tar vi fram våra vågar och stormar Troja från insidan by natt. Jaha. Mm. Det är ju konstigt. verkar ända bak till vikingatiden här, alltså. Jaha. Har det varit sådana här spelfanatiker länge? Alltså, som håller på att intervenera i andra länders inre angelägenheter? Kan det vara så alltså? Eller var det först nu efter det kalla kriget, så där som Anders skrev, som vi kommer tillbaka till? Jag vet inte riktigt. Hur kan det vara? Det är ju märkligt. Märkligt alltså. Ja. Ja, ja. Och eh, som sagt, det är ju som det är med de här kungahusen och den roll som de spelar i olika sammanhang. Och främst då huset Windsor som överhet eller vad vi ska kalla för de här gamla kronkolonierna och de rättssystem som upprätthålls genom att det är den brittiska kronan som styr de här skatteparadisen, paradisen alltså offshore-bankerna. Och det är någonting som måste komma till rätta med. Och jag har väl kanske nämnt det. En eller två gånger tidigare också. Eller en eller två miljoner gånger tidigare snarare i så fall kanske. Ja, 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 ja. ja. Prins Andrew, han var under då från drottningen och prins Charles och så att säga för att göra upp det här med Gaffrey, alltså, eller Ja, ja, har de gjort det då. Då är det slut med det där då. Ja, Det verkar vara en som den här med Camille, eller Parker Bowles där, alltså som är som drottningpresident nu här. Med den här indiska diamanten i kronan. Alltså. Och hon som inte gillar den här Meghan Markle. Det verkar ha någonting med saker att göra också. Jag vet inte exakt. Vad kan det bli av det där? Mm. Det är lite kolonialvälsvarning kanske. Helt plötsligt lägger sig Indien i internationella frågor i de här sammanhangen. Det är inte det konstigt? Ja, jag vet inte. Det är ju lite speciellt. Alltså BBC är också en konstig historia. Ja, jag vet inte. Det är märkligt, märkligt, märkligt. Jaha, och eh, vad ska vi säga? Många tycker naturligtvis att det är alldeles för mycket som händer nu, men, men det, det spelar egentligen ingen roll, för det händer ju ändå. Alltså, det är lika bra att ta tag i det här. Och Ja, vad ska vi säga här nu då? Eriksson vi kan ha mutat IS-terrorister. Ja, det kan man ju säga. Och om man är ändå är i farten med det här och kan hålla på att slussa pengar lite hur som helst via de här offshorebolagen och så För man var väl med i den här Panamaläckan har jag för mig? Ja, minns jag fel där? Kanske? Nej? Eh, nej. Jo, nej, just det, precis. det var man ja, ju... Och det kan ju finnas rätt så substantiella belopp det här handlar om. Ja, Och det behöver man ju inte ha talat om då heller ännu. Hur mycket är det som har gått hit och dit med de här olika ombuden och så. Nej, det kan ju vara. Alltså man kan ju hålla på med terroristfinansiering om hur som helst. Men, men, men om det är så. Men varför har det inte hänt något då? Ja, givetvis därför att underrättelsetjänstkollektivet är inblandat, men bortsett från det. liksom. Men Det är ju fler som kan, behöver inte ens vara underrättelsetjänst för att begripa det här, det är inte så svårt det är det inte. Men varför kommer det fram nu just då? Varför är det så lämpligt det nu? Mm. Det blev ju inte mindre jobbigt att tillhöra den djupa statens sida idag, det kan man ju säga. Det blev rätt mer jobb, mycket mer jobbigt. Det är väl nästan så. Ja, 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 ja. ja Som sagt, även terrorismen är kontrollerad alltså. Och vilka då är det som ligger bakom skapandet av IS och vilka har beväpnat de här egentligen? och Är det verkligen tillfällighet att när Khashoggi då blir liksom mördad på något vis, eller är mördad då? Så. Det är inte så att den snubben vet saker om finansieringen av IS och muslimska brödraskap grejer. Så är det någon man måste lägga rabarber på från den sida som bekämpar den djupa staten så lär det ju vara en sån alltså. Det finns ju bara inte på en karta liksom att man skulle låta honom bli mördad av den djupa staten. Det finns ju inte möjlighet alltså. Han måste ju försvinna. Och sätta sig på en plats där det inte liksom går... Ja, så att säga, han ska ju användas. Mm. Ja, ja, ja. Men i alla fall. Hej då CIA för frederi alltså. Hur går det egentligen när, när Hillary, Obama och CIA exponeras i USA i samband med den här Processen mot Sassman alltså, som leder vidare sassman fönstret som vi har pratat om före alla andra. Ja, hur går det då? Hur ser det ut för svensk vidkommande som har haft, som ändå i, via Eriksson då, som håller på och mutar IS här då, säger man själva, och, och ja, är kontrollerade av då amerikanska justitiedepartementet? Ja, Och är ett nationellt säkerhetsintresse för USA, sa ju Mike Pompeo. Hur ser det här ut egentligen då? Har man inte vetat om det här? Man avlyssning pysslar man med i alla fall. Det är helt säkert. Det är helt säkert. Så. Det visade ju Fiskögat där i, i Uzbekistan att det, det var man duktig på. Mm. Till och med Uppdrag Granskning fick vara med på ett hörn där. Mm. Ja, ja, ja. Eriksson misstänker alltså sig själva för att ha mutat IS-terrorister i Irak för att få igenom transporter, rapporterar alltså Dagens Industri. Bolagets Börje Ekholm uppger att de har identifierat allvarliga brister i en intern utredning då, som sagt. Och det här var ju känt en stund tidigare, men det kanske inte spelar någon roll. Nej. Samtidigt riktas SVTs Uppdrag granskning kritik mot vd Eriksson, Ericsson som har duckat alla frågor då om Irak. Vi har sökt Eriksson under mycket lång tid med frågor om det här och mycket intensivt de senaste veckorna säger Uppdrag Axel Björklund. Och kan det vara någonting med det då? Att det kanske är så med Uppdrag granskning att det kanske inte ska tillmätas någon sån där astronomiskt, alltså får de problemformuleringsinitiativet så känns det ju som att då, då finns det ju risk att man så att säga spinner det där till någonting annat än vad det egentligen är i verkligheten. Det är inte så att det har saknats kunskap om det här globalt sett. Uppdrag har ju aldrig gjort någonting någonsin som inte har bara varit spinn på saker som skulle kunna vara farliga. Men som så att säga nullifieras genom deras behandling av det här. Det är alltid de där sista 5% procenten, de har alltid fattats av någon anledning. Det är konstigt. Det är inte det konstigt? Alltså man jobbar inte på Uppdrag och granskning om man inte har clearance för att man har en moralisk och ideologisk hållning som passar sig. Man slinker inte in där. Så, Så folk som har jobbat där, de är vad de är. Punkt, jävla, slut. De har inte gjort några bragder för det allmänna medvetna, medvetandets utveckling. Det är inte många människor som har bytt värderingsgrunder. Eller i vart fall inte så många människor som har bytt värderingsgrunder som det rätteligen borde vara. Så kan man uttrycka det istället. Jaha, vi har spenderat ordentliga resurser på att försöka förstå det här så gott vi har kunnat. Finansieringen av terrorism är ju fullständigt oacceptabelt och något vi överhuvudtaget inte tillåter, säger och brygg och till det, han fortsätter, vad vi ser är att man köpt transportvägar genom områden som har kontrollerats av terroristorganisationer, inklusive ISIS. Och vi har inte med de möjligheter vi har kunnat fastställa vem som är den slutliga, slutliga mottagaren av de här betalningarna. Eh, ja, Eriksson då, jaha, ja, ja, ja från Eriksson, ja, jag vet inte. Jag kanske inte kan avlyssna då, så mycket. Problemet är ju att Willem Agrell går ut samtidigt och pratar om att FRA som har Ericsson-utrustning då, ja. de kan. Och Fiskögat kunde. Ja. Och Ericsson hade hand om telekommunikationen. Det är alltså, jaha, det börjar menar nu alltså det är att de har inga bra spårare alltså, som, som kan spåra kamelspår i sanden med de här karavanerna med stålar. Det är så han menar alltså. Ja men okej, okay. vi, vi, vi säger det. Vi säger det. Det kan vara så. Ja, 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 ja. Och sen kommer det här alltså. Än idag samarbetar Eriksson med USAs justitiedepartement, DOJ alltså och Finansinspektionen SEC angående korruptionsuppgörelse från 2019. Det är de där jävla myndigheterna som är tvungna att tala om för svenska myndigheter att deras banker håller på med penningtvätt. Mm. Var ibland SEB är en bank. Mm. Det är inte det här konstigt? Och det här är ju inte småskaligt. Men nu kommer det så att den här storskaligheten passerar obemärkt, medan man jävlas med folk i allmänhet hur mycket som helst? Vad beror det på? Ja, har man inte lyckats fantisera ihop den ekvationen ändå då får man sätta sig ner på arslet och fundera lite till helt enkelt. Ja, Men som sagt, man samarbetar. Ja, man kan ju uttrycka det som det. Fast nu har ju Justitiedepartementet sagt att Eriksson har inte följt överenskommelsen. Så de är utan uppgörelse nu. Och då har vi Donald Trump, så vitt det är känt, angående det här med telekominfrastrukturen och eh, USA skrivit en order som fortfarande gäller 2018. Ska man... mm, vad står det där egentligen? Det står ju faktiskt om telekominfrastrukturen där också. Det är förverkat. Det är förverkat nu. Ja. vad konstigt. Ja, by the way. Skulle plattformarna kanske förstatligas? Det susade i säven. Det lät så. Någonstans. Har man sett. Vojne, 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 vojne. Det blir spännande det här. Det blir spännande det här. Ja, ja. Jaha, och eh, som en följd av alla mediers frågor ser vi över vår utredning och kommer att jämföra den med information som presenteras i medierna. Om ny information uppkommer alltså i medierna då, i, som, ja, kommer företagen att vidta ytterligare åtgärder, skrev Ericsson i ett pressmeddelande. Och nu måste vi torka tårarna här. Om de har gjort en väldigt fin och floschig utredning då, så här, och, och lagt, naturligtvis lagt ner den mesta energi de bara kan. Va? Och, och, och sen kommer det så här, alltså, om det dyker upp alltså, nya eller ny information uppkommer alltså, kommer företaget att vidta ytterligare... Men om, alltså, om vi åker fast för mer så kommer vi att vidta mer åtgärder. <laughs> Okej. Okay. Ja, men seriöst, liksom, vad bra. Ja, men då vet vi ju det. Alltså, det, Det är bra, alltså. Jaha, det, det är liksom, ja, för att vara transparenta, i början och ständigt förbättra vårt arbete inom regel efterlevnad vill företaget ge ytterligare uppdateringar till sitt tidigare uttalande i den här frågan, skriver Eriksson, Uppdrag granskning. Ja. Jag tycker det här är anmärkningsvärt. Efter att DI publicerat sin intervju med Börje Ekholm reagerar och Uppdrag och ansvarig utgivare Axel Björklund på Twitter. Han uppger att det är Granskning och samarbetspartner inom journalistnätverket ICIJ som ställt frågor till Eriksson. Anmärkningsvärt svar från Eriksson på frågor från Uppdrag Granskning. Ja. Låt oss hoppas att detta betyder att företaget kommer att hålla löftet att vara transparenta på riktigt om problemet och att, börja, eller att vd Börje Ekholm kommer att gå med på en filmad intervju med våra reportrar, skriver han på Twitter. Jag tror inte Börje, jag är förvånad om Börje får det faktiskt, för Uppdrag Granskning ska ju inte få fingrarna på det, det låter precis som det är, faktiskt. Mm. Hej då Uppdrag Granskning, ser det ut som här i alla fall. Det är nog svårt att tolka på något annat vis. Ja, ja, ja. Jag vill verkligen framhålla att jag tycker det är föredömligt med den här transparensen som man pratar om i pressmeddelandet och som är centralt i det här. Alltså inte det att han håller på och mörkar och ljuger och jävlas liksom. Det är inte det som är problemet. Men den här transparensen kommer långt efter att man själva själva verket vetskap om det man har gått ut med. Man har fortfarande inte låtit någon journalist som faktiskt kan frågan, och ställa frågor och, och göra en intervju, alltså, utan man låter andra mediehus göra de här intervjuerna. Ja, det tycker jag. han är konstigt. Alltså, det tycker inte jag är transparent i den meningen man själva hävdar, säger Axel Björklund när Expressen når honom. Ja, han är kritisk till att Ekholm inte har låtit sig intervju av journalister som ställt frågor under det om detta under lång tid. Vad säger det för någonting? Är det någon som de fortfarande inte fattar vad de där håller på med, på granskning. Det, jag vet inte, det kanske, ja. Det, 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 <laughs> det är speciellt helt enkelt och det måste sig ut alltså vad som är vad i det här. Och ja, som sagt, när det gäller då situationen med vaxe och det här alltså. Den är helt intellektuellt död, det hoppas jag alla fattar. Och det här handlar ju om att exponera den här girigheten i enskilda vinstmaximeringen och att man faktiskt är beredd att gå över lik i den meningen. Det är ingenting man bryr sig om. Det, är det. det handlar om pengar i de sammanhangen. Och frågan är alltså, är läkemedel verkligen någonting som ska vara styrt av enskilda nyttomaximeringsintressen? Det är ju uppenbarligen inte läkandet som är främsta syftet med det bolagets verksamhet. Det främsta syftet med det bolagets verksamhet, sådana bolags verksamhet, är alltså vinstmaximeringen. Och ingenting annat ska det vara så svårt att förstå liksom. Nej men eller hur? Det tror jag inte. Det verkar konstigt som fan alltså. Jaha, och eh, som sagt EU-kommissionen har lagt fram en plan på att bygga ett rymdbaserat och säkert kommunikationssystem för motsvarande 63 miljarder kronor som ska kunna tillhandahålla internetuppkoppling för både myndigheter, företag och konsumenter i Europa. Och eh, vad konstigt de man gjort det egentligen. Varför har de gjort det? Vad är det för något fel på det vi har då? <laughs> vad, är, vad är det för något fel på det? Och varför? Kuggfråga alltså. Och det är klart att EU-kommissionen är ju ganska så snabba nu på att se till att det här sker under rätta och ordnade former. I alla fall de som inte har för mycket skit under naglarna. Det är ju helt självklart att det är på det viset. Ja, speciellt helt enkelt. Vem ska kontrollera kommunikationssystemet den här gången då? Finns det några förslag? Ett enskilt nyttomaximeringsintresse förstås måste jag konkurrens. Så vi ger det till en part. Ja, och, och om vi så ger det till fyra parter kommer de inte konkurrera ut varandra och så blir det en part i alla fall. Och, och, de kommer, och även om man sätter då sådana här kartelllagar då, då, eller lagar mot kartellbildning, så är det ingen risk att de här går bakom ryggen och ilar och dilar. Och det har aldrig hänt. Nej, precis. Så, ja. Jaha, och en amerikansk kvinna har plötsligt botats från hiv med hjälp av en ny metod som involverar transplantation av navelsträngsblod, rapporterar amerikanska medier. Och, och det är ju konstigt det här med, med upphovsrätten och såna här grejer. Tänk om det här har funnits länge? Det är ju udda. Är det inte det? Det är helt säkert att det kommer mer i den här frågan. Och vem vet, det kanske finns en hel del botemedel som av vinstmaximeringsskäl inte har offentliggjorts. Skulle det kunna vara så? Nej, jag vet inte, men jag var bara spontant hypotetiskt i alla fall. Jag vet inte. Ja. Det är konstigt. Jaha, och det är ju lite udda det här med ja, underrättelsetjänsterna och det finns intresse för svensk signalspaning, säger ingen mindre än Willem Agrell alltså. Och, men på Försvarets och FRA vill man inte säga något om hur framgångsrika man varit i arbetet eller vilka man samarbetat med. Vi har ju, så att säga, pratat om rätt mycket om det här med, med Wilhelm och Grell och underrättelsetjänstkollektivets framväxt och allt det här och så. Men, men varför vill man inte säga vilka man har samarbetat med? Tänk om det framgår till exempel att man har prov som haft fingrarna i påsen med, ja, inte vet jag. NSA och CIA och sådana här grejer. Är det, är det bra då det här? Om det visar sig att man har koll på det här med hela grejen med Ericsson och, och mutorna och, och så vidare. Och, och för att så att säga inte det här ska bara bli pannkaka av alltihopa. Man har ju naturligtvis sett till att det är inte är så att Ericsson tar några kameler där nere och sticker ut och rider lite. Och så, det är därför de inte vet att pengarna tog vägen. Alltså. Så, så har de liksom en, karame, en kamelkaravan med, med, lastad med dollarsedlar då. Eller? Ja, Nej, men det kanske fanns någon backup ändå. Alltså. Kan det vara så? Ja, man vet ju inte helt enkelt. Mm. Det kanske var så att det var liksom rent av helt kontrollerat alltihopa. Och det är ju speciellt, får man väl säga. Ja, som sagt, Sverige har en kapacitet att samla in signalunderrättelser tillsammans med amerikanerna. De underrättelserna är inte geografiskt begränsade till Östersjöområdet utan man kan även få underrättelser som rör strategiska och politiska förhållanden. Säger Vilma Agrell då. Och, och vi säger väl bara, säger du det så alltså, Vilken överraskning. Verkligen. Vad jobbar din pappa med förresten sa du? Ja. Det, det är väl aldrig så att du bara pysslar med och, och så att säga, vakta grinden här inte? Ja. Det är lite som Uppdrag Granskning skulle man kunna säga då. Mm. Skulle man väl kunna säga utan det. men jag tror jag har nämnt det vid en miljon olika tillfällen eller sådär kanske. Och eh, ja, det, det är ju som det är helt enkelt. Det är underrättelser om den pågående konflikten mellan Ukraina och Ryssland alltså. Ja, det är ju speciellt att man vill just veta vad Sverige... Hur går de här kablarna nu igen? Man, man, det, det är väl aldrig så att det Sitter någon svensk och kontrollerar de här grejerna någonstans? Då skulle ju någon ha sagt något, det fattar vi ju. För det skulle ju vända på hela bilden om det var så alltså. Det skulle ju vara helt, alltså, ja då skulle ju allting som händer nu också se helt oseriöst ut för svenskt vidkommande. Och då skulle man ju verkligen förstå varför han Linde sa sådana här saker som att vi kan inte utesluta att det blir liksom någon form av väpnad insats mot Sverige då, eller för svensk vidkommande mot Sverige alltså. Mm. Fast det är ju inte Ryssland då det handlar om, det tror jag inte. Särskilt inte om CIA har begått högförräderi, det är ju svårt att tro att det skulle vara. Men då verkar det vara att ligga i farans riktning att en någon annan faktiskt som, som tycker att det här var jävligt dumt gjort att bidra till det här. Och, och Det är klart att det är bråttom att förhandla då, när det ser ut läge. Och att i Sverige då sägs vara då, jordens, eller enligt hackade dokument från George Soros. Det någon som hackade det förresten. Och, och ja, det, det är inte bara att han finansierar Expo och såna grejer, för det fanns ju lite till också. Ja. Mm. Mm. Alltså då ändå jordens mest Clinton Soros-lojala land så alltså. Inte speciellt. Mm. Och det moderna kriget handlar om 80 procent Det är ju speciellt alltså. Det måste man ju säga. Mm, jag vet inte. Det är märkligt det där. Märkligt, märkligt. Mm. Ja, ja, det är när SVT varnar för Sämlands klimatpåverkan, då kan vi väl säga att då börjar det bli tydligt i alla fall. Och ja, då kommer vi då till det här med den ökända hästen från Troja i Anders Lindbergs liv. Och eh, ja, har vi hört den förut? Skriver då Reine och jag vet inte om vi har hört det här förut. Det har vi nog kanske. Allting går igen i tidens grums och mögel som Karl sjöng. Och den skrämmande Fantomen är här igen. Så avslutar Anders Lindberg sin ledarsida det för dagen onsdagen den 16 andra 22, alltså, 2022 alltså. Och, och det är som sagt det är en vattendelare, det är en markör. Alltså, det är, Anders vet mycket väl hur jag förhåller mig till Karl i de här sammanhangen och det är så att säga det finns med i den här artikeln då, fast man ja, får läsa lite kontextuellt. Alltså. Och, och Anders Tüll hör den sista generationen som faktiskt fick uppleva fel sida av Berlinmuren och, och som har tydliga minnen av dess fall. alltså. Och inte trodde jag då att det kalla kriget kunde komma tillbaka. Men när Ann Linde läser upp utrikesdeklarationer i riksdagen är det precis där vi står, alltså när vi läste upp som Ann Linde, mellankrigstiden ser ut att vara över. Och Ja, det var på sommaren 89 som man reste med scouterna i Tyskland. och Han har ju scoutskjortan kvar, det är den där blå, om ni undrar det Han odlar ju det där för att se töntig ut, liksom, så han inte ska bli tagen för vad han egentligen är. Alltså. Ja. Och ett av resmålen var Berlin och i ett -tog passerar vi genom DDR och dess illaluktande fabriksskorstenar. Och, ja, och sen är det då lite kosmetika på det här då och ja, enligt artikeln är då liksom, som Europas ödesstund nu och det är då folk på krigsvetenskapsakademin då som, ja, det här är ju jättespeciellt alltså och då, ja, istället är första och andra världskriget del av samma politiska och geostrategiska förändring. Det ena följer på det andra och samma sätt är det med kalla kriget och dagens alltmer hetare konflikt i Ukraina. Och det kan man ju faktiskt säga att Anders har rätt i, i de här me meningarna då. Alltså det är ju faktiskt exakt samma parter. Och, och det är ju den här framväxten av, eller spioncentralen, den föreläsningen, det handlar ju om det här. Och, och så är det ju inte, liksom, inte skitkomplicerat direkt. Och ja... Det är ju det vi ser är en fortsättning av kalla krigets mekanismer med andra medel. Vi är alltså tillbaka vid Berlinmurens, även om, tagg, Berlinmurens, även om taggtråden och kulsprutorna flyttats österut. Alltså. Och de vita korsen är fler än någonsin, alltså de här folk som har dött. Då. Bara i Ukraina har rysk maktpolitik kostat 15 000 människor livet, ur tidens grum som möglas. Alltså, Vladimir Putin kommer inte att bry sig, för honom är andra liv ingenting värda? Nej, det, det skulle inte jag säga. Det är nog där man drar till lite för mycket. Så är det ju inte. Och idag är imperialism ofta officiell rysk politik som i Aftonbladets intervju med den ryska ambassadören Viktor Tatarinsev. Ryssland anser sig ha rätt att bestämma över vår utrikespolitiska. De hymlar inte ens. Nej, precis. Ann Linde kommer idag att säga att svensk utrikes och säkerhetspolitik ligger fast. Vi tar inte diktat från Moskva och vi samarbetar med vem vi vill. Ja, det är precis som att Ericsson samarbetar med amerikanska justitiedepartementet. De vill samarbeta med dem. Så enkelt är det bara. Och det gäller Anders också. Så han kommer att samarbeta med vem han vill. Han kommer att välja det val som han måste välja och, och det gör han ju naturligtvis redan här. Och ja, allting går igen i tidens grums och mögel som Karl Gerhard sjöng och den skrämmande Fantomen är här igen. Ja, det är ju så. Det blev två världskrig och ett kallt krig och sen blev det en massa annat i ekonomiska sammanhang och informationskriget och så vidare. Och nu står vi här och Anders har sagt vad han sagt och säger vad han säger. Han byter inte tonläge i den meningen. Nej, så är det. Och ja, nu har han inte scoutskjortan på sig idag då på den där bilden, men det är, han har väl poppat till så kanske. Jag vet inte. Det är ju i alla fall mycket speciellt det här och vi har väl aldrig varit med om sån här, sån här dramatik. Det är ju liksom vad det är bara. Och det är inte så mycket att säga faktiskt. Det knakar lite om Börje i bryggan där och ja, det är väl Börjes koter som knakar kan man tänka sig. Det är knappast att han har ätit för mycket popcorn eller så där. Det är det väl inte så. Och ja, det är många som kommer vända under galgen nu och nu börjar det ordentligt. Nu lyfter det verkligen ordentligt. Det ska man ha riktigt klart för sig faktiskt. Och det här med kärnkraften som lösning på framtidens energiproblem. Ja, det kommer att bli vad det blir. Och det här bygger på inte minst att vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal tills dess att människor bättre förstår den verkliga innebörden av atomvapnet. Det kalla kriget byggde på terrorbalansen. Mm. Det tror väl fan att det måste vara farligt då? Mm -mm. Det går inte annars. och framförallt det går ju liksom inte att lura befolkningarna till att betala för den här typen av militära extravaganser, med mindre än att de ser en anledning till det. Då får man ge dem anledningen, helt enkelt. Problem re reaction solution och så vidare. Ja, det där har ni ju klart för er naturligtvis. Och eh, ja, det är ju beklagligt kanske kan man tycka att det ska behöva gå så här långt. Men eh, ja, i Kanada som är en kronkoloni, är en Five Eyes-koloni, eller vad jag säger jag. säga, så ja, där kör ju trudelutten allt vad det går va? för att förklara att hans anfad då Fidel Castro egentligen inte hade ett skit med, med diktatur att göra. Det här ska ni få se på diktatur liksom istället. Ja, men så. Mm. Men, men är det här bra? Vad säger den kanadensiska befolkningen? Må, de måste ju reagera. Det är olika på varje plats. varje är plats över jorden? Vilket socialkulturellt psykologiskt klimat som råder. Och Därför får man anpassa verktygen efter den jord eller den manege som ska krattas. Hur är det med myllan alltså? Det är det som är frågan. Jaha, och eh, ja... Det är ju lite speciellt naturligtvis vem som kontrollerar den här underrättelsetjänsternas informationsinhämtning är naturligtvis den part som finns överallt i 184 länder. Det är ju inte mer än så och ja, de som kontrollerar telekominfrastrukturen kontrollerar utrikesdepartementets informationstillgång. Det är bara enkelt så och ja, det är bara liksom att konstatera att det här ser ju väldigt märkligt ut om Ericsson håller på att mutar ISIS. Det är ju liksom. Ja. Exekutivordrar är vad det är i det här sammanhangen och det kommer att leda fram till vad det ska leda fram till. Och sen är det inte så mycket mer egentligen att säga i den meningen i alla fall. Och ja, Cyberattacker mot banker och försvaret i Ukraina till exempel. Konstigt. Mm. Vem är det som gör de här? Och varför? Ja, det är ju mycket speciellt alltså. Jaha, ja. Vad ska vi säga? De flyttade förresten på ambassaden där också. Ja. Ja. Uh -huh. De här bankerna har väl inte några records på någonting dumt de har gjort eller? Nej. De har de inte. Som inbegriper några som kanske inte vill bli inbegripna. Men det kanske redan finns inspelat så att säga. Lagrat. Det skulle kunna vara så. Och det Kanske är så att man ser på de här angreppen redan, man tittar på dem och låter dem komma för att... Kan det vara så? Kan det vara på något annat sätt? Nej, det kan det nog inte vara faktiskt. Sådär. Ja, och eh, tekniska problem här hemma, naturligtvis ICA-betalningar i butikerna fungerar inte helt enkelt. Man får ju ta det i det lilla alltså. Och när man skriver då på Omni då, ledare då, att även Sverige måste skicka vapen till Ukraina och det är någon liksom liten snärta där som har tänkt till det bästa hon kan. Och det får man väl acceptera kanske att det är, är lite speciellt alltså. I, I klimat i det här landet i den, den meningen här. Och ja, vad ska vi säga? MSB, risk för IT-attacker och slutsålda varor vid krig naturligtvis. Då. Överdirektören har en fin roll, alltså Camilla Asp. Och, och, ja, hon primar lite lätt sådär för vad som kan tänkas komma och varför. Och. Vi får se hur allvarligt det blir helt enkelt. Jag tror inte det blir så allvarligt i och för sig. Men även om behovet är jävligt stort, det behöver bli allvarligt, men frågan är om det inte finns mer effektiva sätt. Så där, Ja, och Det handlar ju naturligtvis om hur bra vi lyckas förmedla de här, den här informationen vidare ut. Nu kan man ju säga så här, nu är ju konkurrensen ännu mindre än den var tidigare, för nu kommer ju alla alternativmedier konstatera att de har ju inte sagt någonting. Och de har ju liksom glömt den detaljen. De har det här med att och liksom hålla på med parallella perspektiv då, liksom sekventiellt och, och hålla på med korstabulering, Det är ju liksom inte, de håller ju på med en sak åt gången liksom. Det. Den frågan de brinner för och sen är det liksom inget mer. Och en del är naturligtvis inne på den här frågan att vi måste enas. Det spelar ingen roll vad vi ska enas om. Vi ska enas om en så bra och vid eller vittomfattande problemformulering som möjligt givetvis. Alltså. Mm. Men om någon tror att den själsliga utvecklingen kommer bättra på sig jävligt mycket för man byter ekonomiskt system eller motsvarande. Då är man nog ute och cyklar lite grann. ja det är bara så. Det här måste man fatta på ett lite mer vittgående sätt helt enkelt. Det går inte att bara sitta och glo på det eller För att inte tala om vad det hjälper att starta politiska partier och rösta inom ramen för samma system. Det, det tror jag man kan skita i totalt helt enkelt. Vi har inte ens grundlagar värdiga. Vi har liksom inte... Vi har inte ens en maktdelningsprincip. Vi har något som heter folksuveränitetsprincip och det är liksom ingen hit om vi säger som så alltså. För någon annan djupa staten skulle man väl kunna säga då. Ja, Ryssland taggar ju ner som sagt och det är vad det är. Och, och ja, det här kommer att bli vad det blir alltså. Vi får se idag om det blir något stort rysskrig som man har sagt. Och, och om det inte blir det så kommer det naturligtvis verka lite förklenande på, på liksom, eh, ja, förtroendet för medierna igen. Den stora delen av det moderna kriget, informationshanteringen. Det är bara det och eh, ingenting annat. Vladimir Putin vill inte ha krig i Europa, det framgår och eh, vad ska vi säga. Varför ville då George Soros att Xi Jinping ska avgå? Ja, det hänger ihop det här. Xi Jinping Kommer inte åt den djupa staten på något bra sätt innan dess att den är beskuren i USA. Det är den nu. Nu har vi passerat Rubiconpunkten i den meningen. Nu lyfter det här. Nu börjar allting och det är en rätt så dramatisk grej. Faktiskt det mest dramatiska vi har upplevt under våra liv och ja, så där. Sverige har världens Ja, dyraste diesel. Skam till mig alltså som trodde att det skulle funka lite grann. Det där, det hjälper inte att vi har världens dyraste diesel. Det är liksom ingenting som får folk att reagera på det viset. Och, och är det så att de reagerar, då reagerar de bara enkom på den frågan. Och ser inte alls de grunderna till varför det är så att det här på något vis hänger ihop med ett ekonomiskt system som i sin tur styrs av ett valutafinansiellt system som i sin tur styrs av en inneboende funktion, mekanisk funktion och karaktär. Och att det här är en ovillkorlig konsekvens av alla de här grejerna. Det, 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 nej, nej, det, nej. Och Det är i sin tur det som ligger till grund för den geopolitiska kosmetika vi ser omkring oss och den utveckling vi står inför idag. Det blir lite för svårt för dem. Då, då, ja, men jag minns, ja, visst. Ja, ja, men okej då. De tänker inte tänka helt enkelt. Och Lena Melin, hon är stacklad så det räcker naturligtvis. Och det blir nästan aldrig som folk bestämmer vid folkomröstningar. Ja, vad var det hon sa nu då? Maggot. Vi förlåter er aldrig. Man ska inte ha folkomröstningar om de inte är ordentligt förberedda. Fattar det nu? Ja. Ja, men tänka sig, förberedda alltså. Tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Är det svårt det här? Nej, det, det är inte svårt det här. Det här kan alla förstå. Det, det här är inte så svårt. Och, och, och det är klart att man inte kan ha folkomröstningar om de inte är förberedda. Då har man ju inte tur i dem. Så, nej. Precis alltså och eh, ny testreaktor för kärnkraft bestämde man helt plötsligt sig för då igår och, och det var ju lite trevligt där och, och det verkar inte bli så dyrt heller. 99 miljoner skulle man satsa sådär och, och det blir ju inte så, så många vinstnörer på det precis alltså. och det ska byggas i Oskarshamn. Titta vad konstigt. Det är, ja, det kommer reaktorn kommer bestå av små modulära reaktorer som är en ny teknik för kärnkraft. Det är, det har inte funnits båtar med sådana här tidigare alltså. I, inte sedan 1950-talet när den här savanna... Men det har man glömt bort nu för man har slarvat bort alla papperna från den tiden för de svenska som var med i det projektet. Så. Det var ju tur. Eller vad man nu ska kalla det för. Det var förberett i alla fall. Verkar det som om det här är nytt nu alltså. Ja, ja, det är ju lite speciellt. Och eh, hur etablissemanget fungerar. Ja, det är ju vad vi ska säga och det är en artikel då som vi har delat här och det handlar ju, så där Craig Murray är ju en lirare som har jobbat alltså. Det här handlar om Jimmy Saville, det handlar om Red B, det handlar om BBC där han jobbade då. Varför ser det etablissemanget ut som det gör i England då? Vad är det här för någonting? Och hur ser det, förhåller det sig här till Assange affären till exempel? Och varför, varför inte förlåta, sa och, och så vidare i det här. Det hänger ihop. Det hänger ordentligt jävlar ihop. Och, och ni kan ju titta på den artikeln på bloggen om ni inte sitter och orkar läsa på min Facebook-sida för den ligger där också då. Och ja, han är ju lite sådär... Ja, det här med att få de här kabalerna hit och dit, vad ja, frimurar och bilderbergare eller någon sån här gruppering, det är inte riktigt så alltså, som det går till det här. Och, ja det är ju kanske... Jag vet inte om det har sagt det någon gång. Alltså, Rymdödlorna är naturligtvis en annan sak. Det är en annan sak. Alltså, det är en annan sak så. Ja, ja. Men i alla fall, han har, han har, han har lite erfarenhet och det. Han har ju varit diplomat i 20 bast och sådär. Och, och massa olika grejer. Så han har varit in, insatt i det här. Och, och på riktigt alltså. Inte på att låtsas på det sättet som alla de här som sitter och, och, och tänker till. Eller tycker till bara. Så. Han, han vet inte på sakliga grunder varför det ena eller det andra. Och eh, ja... Det här med Jimmy Saville. Vad är det Boris Johnson håller på med egentligen? Och vad är det, det till? Ja, det är ju det. Det är ju det. Och varför behandlar engelsmännen Julian Assange som de gör? Varför säger Donald Trump att Boris Johnson vet hur man spelar för att vinna? Vad är det här för någonting? Vem var det som egentligen bestämde det här med var det, hur den brittiska åklagaren skulle agera i de här sammanhangen. Kan det ha varit en setup också? Ja. Kan det gå ut på att man måste riva det brittiska systemet till delar också? Ifall man ska komma åt den djupa staten? Mm. Men fortfarande allt jämt. Det moderna krigets avgörande och uteslutande största beståndsdel, det är vad det är. Informationshantering. Tänk på det nu, vad som ligger i grunden, i botten. Sådär. Ja. Han avslutar så här, som jag ofta säger, jag är inget emot om du håller med mig eller inte alltså. Och jag vill verkligen att alla ska tänka själva. Mitt mål är att peka ut fakta som inte beaktas tillräckligt och projicera ett annat perspektiv än det som vanligtvis främjas i mainstream media. Jag har inte alltid rätt i allt, men jag hoppas att du fann att läsa det här gav dig några idéer att tänka igenom och det är lite viktigt det där. Ni kan leta upp den här artikeln och rubriken på den är alltså hur etablissemanget fungerar och den står i consortiumnews.com då. Och det kan ju vara värt att ta till sig faktiskt och som sagt den här historien med Durham i USA, den försvann inte. Den fanns kvar och den växte istället. Vad synd. Det var en trist grej. Va? Och eh, ja, det är ju bara, den accelererar helt enkelt och det är ju lite förärligt måste man väl säga. Alltså när de FBI's biträdande chefer för spionaget alltså. Ja. Mark Lay, alltså chefsjurist för Clinton-kampanjen och de är kallade förhör. De kommer naturligtvis att försöka rädda sina arslen. Alltså. Ja. Och FBIs tidigare chefsjurist och James Baker. Alltså. När de börjar vittna då är det ju jävligt tjurigt alltså. Det får man nog anse och de tänker nog inte ta några Ja, straffer. Om de kan klara livhanken så, så då gör de ju det naturligtvis. Och de tänker inte gå under för att gynna den djupa staten. Det är alldeles säkert. Egennyttiga människor fungerar inte på det viset. Det är nu de kommer i sin allra svagaste position. Nu finns ingen lojalitet längre. Nu är det var och en för eget arsle. Och ingenting annat. Det är fantastiskt. Alltså. Det är den största politiska skandalen i amerikansk historia, förmodligen på planetens historia. Där. Det blir någonting i hästväg alltså. Och eh, som sagt, det är en global företeelse. Och eh, man bedömer nu att handlingsfriheten för den djupa staten är tillräckligt beskuren. Det är bara så alltså. Och eh, ja, man hör röster från Kina. Oppositionella röster. Då så, då vet vi. Och eh, med det, kära vänner. Ni ska ha det största av tack. Ni är fantastiska. Det här är fantastiskt. Det är otroliga tider och det är fantastiskt att vi får uppleva det här tillsammans. Ni gör ett Kanonjobb och eh, många kommer bli förvånade över hur bra saker och ting utvecklar sig. Det är också helt säkert. En fantastisk dag och eh, om ingenting ännu mer dramatiskt inträffar så hörs vi på fredag. Med det vill jag önska herrskapet en fantastisk piglördag. Så hörs vi på fredag. Hej!